Marcus Risenberg, 1-1 mot Kalmar borta. Det finns många trådar att dra i. Ska vi börja med en straffsituation för dig på slutet? Ja, det är många situationer som är lite tveksamma idag. Det viktigaste var alltid att göra mål och det gör vi inte tillräckligt idag. Skapar mycket chanser. Spelar väldigt bra i första halvlek. Och sen andra halvlek kom inte alls upp i samma intensitet fram till deras mål. Och sen efter målet så vaknar vi igen och så trycker vi på. Lite jobbigt när du gör mål och sen så blåstes av 5 minuter senare kändes det som. Så att, sen gör vi ändå 1-1 och trycker på, men inte tillräckligt. Ingen tillräckligt bra prestation. Det var en ganska lång sekvens där när domare och assisterande diskuterade. De som har sett många repriser påstår att det var offside. Men... ja, det är troligtvis helt rätt. Korrekt domslut. Sen att det tar så lång tid blir ju att du har redan firat och redan gått tillbaka. Så att, men så är det. Vi är ändå starka och gör 1-1 och skapar chanser för att göra 2-1. Så att, inte riktigt tillräckligt bra prestation och inte riktigt den flyten som man behöver. Jag tycker att ni börjar matchen bra och sen så kanske ni börjar tappa lite mot slutet av första halvlek redan. Men sen undrar man ju lite grann när man ser intensiteten när de väl har gjort sitt mål. Att... ja, men det undrar jag också. Borde vara där från början. Många gånger har det varit så i år när vi har fått ett baklängesmål och så har vi rest oss och så har vi vänt på matchen. Så att prata om det halvlek att vi ska komma ut med samma intensitet. Jag tycker att vi börjar hela matchen väldigt bra. Vi pratade om innan att vi inte kanske haft de starterna på matcherna som jag velat ta innan och det fick vi idag. Så att, nu får vi inte den starten i andra halvlek. Och, sen kollar man tillbaka så borde vi gjort både 1 och 2-0 innan de gör 1-0 också. Så vi skapar tillräckligt mycket chanser för att göra målen. Så att vi hade inte riktigt flyttat framför målen. Och då bjuder ni och Norrköping plötsligt in Göteborg och AIK här igen. Ja, det är långt ner visst. Men det är klart att vi vill ta 3 poäng i varje match, självklart. Sen brukar det lösa sig om du tar 3 poäng hemma och 1 poäng borta. Så att, vi är besvikna. Får ladda batterierna och ta 3 poäng nästa match. Men du, till sist, du undvek ju frågan där i början. Hur var det med straffsituationen? Ja, det blir ju, eftersom bollen går till Anton och Anton är offside så blir det att han tar på den. Ju. Jag tycker ju att han drar i mig, men sen ingen större diskussion. Ta en diskussion om det just nu. Faktiskt ta en sista fråga. Innan man tittade på läktarna idag så var väl er klack ungefär 10 gånger så stor som Kalmars. De håller bra tryck. Ja, det är fantastiskt stöd. Det är helt underbart och det är synd att vi inte kan ge dem 3 poäng. Tack så mycket, Marcus Risenberg.